Shuffle. Tjena, välkommen till Youngster Food. Nu är det fredag. Nu är det lite dags för en fredagsdrink. Idag ska vi göra det enkelt för oss. Tequila, det har ni säkert provat allihopa. En liten sån här ungdomssyndsgrej brukar ofta vara. Den här tequilan dock är att rekommendera. Den är lagrad på fat så att den är lite ljusbrun i färgen. Vilket gör att den är inte lika äcklig, ursäkta, inte lika rå i smaken som vanlig tequila. Blanco. Sen tar vi fram ett litet fat. Och sen skulle vi ha lite, tar vi lite socker där. Strö socker. Sen ska vi ha lite kanel på det här nämligen. Så, socker och kanel, tänker ni apple pie? Nej, det är inte apple pie. Utan det här ska vi göra tequila shots på. Här har vi nyskuren apelsinklyfta. Vi har socker och kanelblandning. Titta här. Här är det inte någon citron och salt och sattyg. Utan här gör vi en god liten snudd på en liten dessertdrink kan man säga. Så tar vi den lilla. Vi tar den lilla klyftan med socker och kanel på. Och så säger vi. Skål ta med fan, nu är det här i. Mm. Här måste ni prova. Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, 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 get up. Shuffle.